Jag vill börja med ett klargörande. Jag har inte varit i varken Ludvika, Nangiala eller Nangilima. Jag var i Falun en gång. I koppargruvan. Nej, det är en koppargruva. Jag var i Falun koppargruva. Men det är inte vad min värld handlar om. Den handlar om att vara vilsen. Att köra fast sig och tappa fart och inte komma loss längre. Att tappa den där farten man haft ända sedan man började, springa. Skrev den på 2 dagar. Jag började på mitt nya jobb. Det var en sorts infasningsperiod där. Där jag i princip var där för att kolla på andra jobb och se hur de gjorde saker. Det var vansinnigt tråkigt, som flera gånger. Så jag tog nog göra något istället, så då började jag skriva den här. Jag lämnade slutet lite ofärdigt med mening för att jag ville ha det så. Jag hade lätt kunnat göra att liksom, huvudkaraktären fick ett sms eller någonting. Men då hade det mynnat ut en kärlekshistoria. Jag kan inte skriva kärlekshistoria. Mest gjorde jag inte det därför att jag ville inte att det skulle vara en ren kärlekshistoria. Jag ville att förändringen skulle komma inifrån honom, huvudkaraktären. Han skulle inte lockas eller ledas eller styras av externa krafter. Utan det var han som på något sätt skulle hitta den här viljan till att ta sig någon annanstans igen. Så ni gillar det, får ni väldigt gärna rösta på det. Men jag är övertygad om att alla andra bidrag är minst lika bra. Jag har ännu inte läst dem. Klockan är ungefär 7 nu. Tror jag. 7:30 kanske. Men om vi räknar från 7 så är det ett antal timmar innan jag kan berätta för morsan. Och det ska bli kul.